Nej, jag tror man får växla manuellt. Mm-hmm. Jag tror det ska finnas något automatläge, men jag kommer inte ihåg hur man gjorde. Det löste ju vi svenskar redan sent 60-talet. Ja. Nej. Du börjar styra ut mot brytpunkt 2 då. Yes. Fattat. Piaflickan tycker yeah. Det är mörkt. Chevy 1-1 är 50 miles från... Jag verkar inte kunna byta brytpunkt av någon konstig hjälp. Ah, det var för att sequence var inlåst. Det var därför. Så, då började vi svänga lite. Det var inte så att det var den här WPDSG som var intryckta. För då ser man diamant och så kan man inte växla. Nej, det var sequence som var intryckt. Aha. För diamanten finns kvar. Diamanten flyttade sig precis till brytpunkt 2. Och jag tror att sequence handlar just om sånt där autoläge att man måste passera den tidigare brytpunkten. Ja, nej, för jag har sequence intryckt och waypoint valt och får välja själv. Ja, jag ligger nu lite framför dig, ungefär din klockan 10 borde det väl vara? Ja, jag har inte visuellt. Jag har visuellt med flottans checkargossar dock. De är på väg upp uppenbarligen. Nu borde du se mig. Vilken höjd? 24. Så jag tar, går upp lite igen. Ja, du ligger mot mörka bakgrunden då. Nej, mot den ljusa. Ja, nu ser jag dig. Ja, vi kör på dig. Vi känner att du ligger på min klockan 10. Fattat. Så, nu passerade jag 27 och planar ut igen. Jag har visat på dig också. Ja. Vad håller du? 070? 068. 068. Visst har du mappat ATC? Vad hade jag mappat, sa du? ATC, det är ju autotrotten. Svanning. Jag vet faktiskt inte vars... Har du en Warthog-trott eller? Nej. Okej. Jag har en sån X-53 tror jag den heter. Men du kan ju... Du verkar ju sköta det snyggt med att ligga manuellt där så att... Åh, ja, äntligen. Nej. 34 miles till brytpunkt. Ja, 34,5 kvitterat. Ja, jag ligger före Airfix, så jag kommer sakta in igen där lite och... Erik? Krascha igen. Ja. Jag har felmeddelande i en av displayerna, check trim. Du lyfter mig för lite trim antagligen. Okej, men hur kan man rensa det felmeddelandet då? Jag vet, kan jag trycka bort master caution kanske bara eller något sånt där? Nej, ja, jag har ingen sån. Men jag ska säga, jag kanske kan... Härst. Ja, jag har inte lyckats få bort det när man har fått det någon gång faktiskt. Ah, skitsamma. Det är inget. Nej, vad gjorde jag nu? Vad fan gjorde jag nu? Nej! Kanske det. Förbannat. Jag... Det här var det klantigaste jag varit med om. Du lyckades fälla din vapenlast? Nej. Fan, smörker! Bara, vad lyckades du göra? Jag är jättenyfiken. Ja, jag lyckades utlösa vänster brandsläckare. Du har uppenbarligen spelat för mycket War Thunder, inser jag. Fan. Ja. Så jag har bara en motor nu. Ja, du glider iväg från mig bakåt. Ja, det är inte sant! Det är sånt som händer, Vision. Kan du återstarta motorn? Jag ska testa. Den är en kränk på. Vi ser om det händer någonting.
from the south, engaging bandit at bulls 042. Ja, striden är igång i alla fall. Jag märker det. Jag har kommit så långt bort från dig, Merkel. Jag får dra av på farten ytterligare. Instrumentet eller hadden vill inte släppa. Den är fast på 97 grader, även fast jag svänger. 29 år, klockan 12. Jag är upplåst. Har du lagt inten till nav? Kör du snöar till luftstridsläge. Höger. Okej, okay, Airfix, jag drar på med deras uppmärksamhet. Du öppnar eld, förstått? Jag måste göra den här lättare. Okej, okay, låsningen har... Det är bara splash, det är oversplash. De är i strid med UC. Okej. Okay. Giffy, har du podd också? Jag har ingen laserpodd, nej. Ja, jag har ju podden kvar. Air transfer. Du får inte igång maskinen, eller? Inte vänstermotorn, nej. Nej. Låsningen är bryt. Men jag skulle kunna kanske ligga och belysa. Nu har jag ju för ett tömt bränslet, eller fält tankarna, men... Fan, alltså. Jag är så långsam. Ja, du vet en Texaco här uppe, eller? Jo. Jag vill inte klaga på vår jakteskort, men de verkar inte klara sig så där överdrivet bra. Nej, det här går inte. Jag måste hitta... Det finns inga vänligt sinnade flygplatser här, eller? Almin Had och Altafra är väl de flygbas, militära flygbaserna i området. Ja, det är en furball där, så jag vill inte ta något furball där våra egna plan får massivt storstryk. Vi har ett eget plan i luften. Lock on! 29! Vector 030 hostile! Infield 1, engaging bandit at bullseye 236 for 40 at 8,000. Skip är alldeles strax vid waypoint 1. Infield 1, okay, engaging bandit at bullseye 236 for 40 at 8,000. Jag ska försöka gå mot waypoint och försöka se om jag kan belysa, men okej, tar du den närmaste, går jag på han som är jag nästa. Jag tar den närmaste, jag har låst upp honom. Yes. Men jag har inte skjut, belysning ännu, så han ligger på ungefär 20 från mig. Jag har en på 28. Där har jag skjutmekaniken, men jag väntar lite till så jag får bra terminal distance på honom. Ja. Jag tror jag lyckas trimma in den. Okej, okay, han skjuter! Fox free! Ja. Jag går mot waypoint 2. Yep. 78 miles bort. Vi har också SA2 igång. Robot i luften. Shooter går defensive. Fox 3. Jag har visuellt på ett fientligt flygplan. Lågt. Robot i luften mot dig, Airfix! Robot i luften mot dig! Defensive, fan, defensive. Fan! Fox 2!
Wow! Jag och Miggen passerar jävligt nära varandra. Jag har fortfarande inte droppat mina tankar dock. Jag är furball med en jävel här. Är du... Furball med mig. Furball med mig. Raygun? Alltså jag kan inte besvara en Raygun just nu. Jag är upplåst av så jävla mycket. Är du högt och han lågt? Är han på väg ner? Är du på väg ner? Vi är ungefär samma höjd. Vi håller på och saxar om varandra. Låt mig ta honom istället. Ja, okej, ta honom. Antingen så kommer han ta slut på... Där, nu får jag... Fox 2! Splash! 29, my position! Jag plockade honom. Jag såg det. Jag har en radar kvar. Samma här. Jag har ingen aning om hur det gick med min AMRAM dock. Ny höjd. 20 000 fot. Arm. Target opportunity. Där. Så handoff. Vad har vi waypoint 3 där? Jag går på mot SA2an. Gör så, du kör iväg dina harms först så är jag i beredskap gällande de två planen på väg in lite längre bort. Magnum. Airfix går defensive. Shooter, commit, vector 020, 29 Fulcrum, hostile. Air to air. Någonting låser på mig. Men tror jag inte det är robot i luften dock. Jag inser att jag borde ha låst på fel mål. Jag borde ha låst på outlier, men jag får väl helt enkelt hoppas på att det här blir rätt mål i alla fall. Hela jävla Mellanöstern låser upp mig just nu. Men du kan gå defensiv för att jag har en magnum i väg. Jag vet inte om det är SAM-sites eller flyg, men jag tror det är flyg som har... SA2an är nere. Kvitteras. Jag försöker låsa upp flygplan längst till höger. Skippy, det verkar som att jag kan kanske utföra uppdraget så länge jag bränner. Ja, 9800. Där hade vi det, ja. Pounds. Fan, jag tappade låsningen. Där är han igen. Jag ser honom på avfyrningstransienten. Fox free, shooter, Fox free! Shooter splash, Fulcrum, my position. Good splash. Airfix rejoining offensive. Det finns en Shigoshia här också. Var det dig han sköt ner, Airfix? Nej, jag är i luften. Gott, jag går in med Akan mot Shigoshia.
Battlefield 1, engaging bandit at bullseye 03. Området är fortfarande hett. Mycket hett! Jag tutar även här bak liksom. Okej, den var... Ska vi se, där har vi någonting upplåst. Altitude. Fan, vad är... Där finns Raygun. Hej. Vi tar den där då. Där nu har jag rad. Shooter, splash, flogger, my position. Shooter går ut och går in med harmscen mot radaranläggningarna. Jag har lekt lite för mycket Top Gun här alltså. Jag har inte riktigt haft... Jag har inte tänkt på bränslet heller, men med tre tankar så har jag inte riktigt tyckt det har varit nödvändigt. Nej, jag är fortfarande... Jag ligger på 84 000. Då ska du nog ta det lite lugnt. Ja, jag drar av afterburnen, så hade jag tänkt att... gå ut, avlossa lite harms och sen så... det finns en 23 till, men du är på honom, så... Du missade. Re-engage. Ja, jag är slut på radar. Pia flickan, lite sen kommentar här, men olycksbådande nej. Och jag tror att det har att göra med Visions nej tidigare. Shuru svänger runt och ser om vi inte kan hantera en viss radar. Fox 2. Splash. Snyggt jobbat. Min harm har låst upp en sökradar klockan 12. Jag borde väl ligga... Jag ligger på 10 000. Det borde väl vara tillräckligt envelop för den, va? Ja, alltså den ligger nog på... Är det... aktuellt mål så ligger den på waypoint 3 och då borde den ligga typ där. Vänta, så ska jag bara byta till brytpunkt 3. Ja då, den ligger, verkar ligga rakt på, så vi kör en Magnum mot det hållet helt enkelt. Oklart avstånd, men vi går lite närmare helt enkelt, så... Jag har saktat ner farten också och försöker ta lite mera höjd inför Magnum. Jag passerar dig nu, antar jag. Du är... Nej, inte mig passerar du inte. Okej. Okay. Du är väster om mig. Eller nordväst. Jag har visuellt på dig. Okej, nu har jag gjort någonting fel igen, därför att min harm vill inte avlossas. Har du tryckt så att du har handoff? Nej, det har jag nog inte. Vart gör jag det? Först måste du välja den skärmen, och sen måste du välja att trycka på den knappen. Ja, just det. Jag har fortfarande problem med att välja skärm, inser jag ju nu. Harm display. Sen måste du ha den som valt som sensor of interest. Jag tror att det är där jag misslyckas, därför att jag... Så. Ja, en sökradan är inte... Är inte liksom... Jag går runt och ser vad jag kan göra med mina kontroller. Jag trodde att jag visste hur man använde harms, men tydligen inte. Ja, vad fan är det då?
klart. Det är sensor och control switch, eller hur? Ja. Ja, men då ska de vara bundna på det viset. Så, nu har jag fått upp sensor controls på... så att den lilla diamanten syns i harmfönstret. Så då går, flyger vi väl in och försöker igen då. Det här, okej, nu förstår jag så här. Då går vi. Snacka om att jag lever upp till mitt namn. Shooter, skjuter hellre än bra. Skip är 3 nautiska från Waypoint 2. Uppfattat. Jag spanar igenom morgonrådet. Och nu är den vald. Nu har jag har en radar upplåst. Och hur designerar jag handoff? Uncage. Det ser dock väldigt lite. Okej, då måste jag... Ah, så. Yes! Och sen så är det bara att skjuta. Då kommer du se en liten ruta på head-up displayen och så vidare. Då kör du H-off, ja. Ja. Yes, men då kör vi Magnum. Eller inte, därför att roboten avfyras inte. Du får trycka på den andra knappen. Jag är en idiot. Så, Magnum. Alltså jag glömmer bort att Horneten har 2 stycken olika knappar för det här ändamålet. Ja, det som är lite förvirrande när man flyger ett flygvapenflygplan är att Horneten är liksom så här pistolgrepp, pistolavtryckaren för jaktvapen och knappvapen, medan flygvapen tänker... Det är för sig en väldigt bra tumregel om inte annat. Ja, medan flygvapen tycker att triggern bara för kanonen och knappen för allting annat. Om jag får säga så här, jag tycker egentligen bättre om tanken att triggern bara är för kanoner i sådana fall. Så att man vet att stores är på en knapp. Oavsett vad stores är för någonting. Har du avlossat din andra harm? Nej, jag har en kvar ifall de lyckas reparera radardischen. Okej, men då håller jag mig också i närheten så länge då. Shuro ligger på 73 000. Jag ligger på 10 000. Jag har precis dumpat mina externa tankar. Menar du inte 100 000? Ja... Förlåt. Förlåt, då ligger jag på 7 000. Jag råkade lägga till en nolla på grund av att jag misstog 11 till 1. Men då ligger jag på 7 000. Skippy roterar runt Waypoint 2 så länge, eller cirkulerar helt. Jag får inte fram den här jävla skärmen till vapnet. Jag sätter bingo på 4000 om det går bra. Jag vet att 13 miles från Waypoint 2 kommer att lägga min bana där snart. Jag är i närheten av målet tror jag, jag håller på... Försöka paila in det. Ja. Paila på. Vision är indeed i närheten av målet. Ryan är också på väg in i hela jävla radarland. Ja, nu är SA2an igång igen. Okej, men låt mig ta... Jag går in och så tar jag hand om den. Därför att jag har minst bränsle. Jag behöver bli av med dödvikten. Yes, gör du det. Jag lägger mig redo. När jag missar. Typ. Ryan, var försiktig, därför att du ligger närmast i robotskotthåll. Jajamän. För just nu har jag låst upp en RT och det verkar inte vara SA2-batteriet. Jag vet inte vilken knapp det är för dig, men för mig är det pinky-knappen på trotten. Vad heter din pinky-knapp då? Ska se, adjust controls, radar, raid, flir, fov, select button.
Ah, den har jag nog inte bunden, vänta. Jag har någonting här, nu ska vi se. Kan det där vara? Okej, jag trycker på den, men ingenting verkar... Ah, nu händer det någonting. Och SA2:an är den där lilla grejen som ser ut som en liten gubbe, va? Det är en tvåa med ett streck över på min symbolik. Ja, nu har jag låst upp någonting som heter S, så det var ju fel. De ligger ungefär lika på samma ställe, typ. S är ju spaningsradan. Men de ligger precis ovanpå varandra, det är det. Sköt du på någonting? Nej, det gjorde jag inte. Men jag tror att de slutade låsa upp Ryan. Jag litar på att jag har låst rätt, så drar jag iväg en Magnum i alla fall. Ja, började plinga så där, så ligger jag här med en Magnum i Shooter Magnum, Winchester. Jag har bara min AKAM kvar, så. Föreslår att du är till B. Ja, jag hade tänkt att begära det faktiskt. Weezer Airborne! Jag vet hur man får fram skärmen som man kan skjuta. Eller alltså targeting-podden. Du har ingen targeting-podd. Min gick på en sökradar, så du har... Altitude. Du har tillstånd att re-engagea för SA2. Uppfattat. Jag har inte övat med den beväpningen jag har, så jag har ingen aning vad jag ska göra. Alltså, det är i alla fall bättre än vad jag har. Jag hade glömt bort mycket av hur man använder harm. Och för mig var det liksom bara, men jag övade ju på harm 2 gånger den senaste månaden, så uppenbarligen kan jag harm. Nej! För jag har inte spelat DCS på en vecka, och då faller hälften av det du kan bort. Ja. Så, välkommen till crashlandning på hangarfartyg! Inte för att det gick så bra förra veckan då jag var influgen. Men jag spenderat jävligt mycket tid med War Thunder stridsvagnsläge på sista tiden, så. Mm. Men brytpunkt 0 i fartyget, alltså. Ja. Defensive. Shooter på väg ut. 6000 bränsle and counting. Vi kör, hittar du någonting eller? Jag är maskad just nu. Jag tror jag måste gå närmare målområdet. Jag är 27-28 miles från trean, målområdet. Jag går närmare, tror jag. Ja, det är uppfattat. Det verkar som 19 miles från. Det verkar som du fick någonting med din harm i alla fall. Ja. Jag tror att vi... Förhoppningsvis har de inte ytterligare än en reservdisk. Det är det som är problemet med harm-robotarna, är att de slår ut... De söker på själva radarantennan. Och så har de en rätt liten stridsdel, så att de kan förstöra radarantennan. Har man en i reserv, så... Fast det är i alla fall inte som det är med Shrike-robotarna. Shrike-robotarna kommer ju inte ens ihåg vart källan var senast. Det är ju harm-robotarna. Och du ska ju ha anti-skid on. Ja, jo, jag ställde just den. Det där går. Så att den börjar dra åt något höger eller någonting. Dra åt vänster kanske, ska se. Oj. De har lite gas på drag. Trimma, trimma, trimma. Det blir spännande. Ja, du har ju podden där. Den är en obalanserad i låg hastighet också. Och
Men du har en lång bana. Wire, wire, wire. Kedja wire. Som säger bara... Satan. Fan, det missade jag. Jag försöker taxa undan så länge. Du är nere i alla fall. Ja. En bit. Hur gick det, Vision? Det där var faktiskt intressant. Jag tyckte att den där landningen gick dåligt. Och så fångade jag tredje wire när jag nästan alltid brukar fånga den fjärde. Det är lite intressant hur det där med vanesak ibland ställer till det för oss. Ah, kom igen. Jag har parkerat. Yes. Glöm inte att fälla upp vingarna också. Nej då. Marshall 337. Marshall 092-123. Angels 25. Holding hands with 331. 339. 303. Low state 5.3. 2 active at Bravo. Vem ska landa här nästa? Ah, Weezer tydligen. Skipper bara gå ner. Om det är Karen jag har framför mig eller vad fan? Det är Karen du har framför dig.